film? Nej. Hej Maja. Hej Maja. Ja men hej Sebbe. Du. Ja. Jag har ju fått möjligheten och, att vara konferenser på Parasportgalan. Ja. Och anledningen till att jag får äran att prata med dig nu är att jag vill meddela att du har vunnit årets manliga idrottare. Uh-huh. Så jag vill bara säga grattis. Ja, tack Maja. Vad ska jag säga? Var det du misstänkte skulle hända eller? Nej, faktiskt inte. Ja. Allt så bra ni, och fortsätt lycka till. Ja. Ja, tack så mycket. Hej då. Jag blev förvånad och så... Jag är nog så som person att om jag är ett bra lopp på skidor eller får en sån här fin utmärkelse så är jag nog inte den som reagerar störst direkt, utan för mig kommer lite mer efteråt. Och det är alltid väldigt fint när människor uppskattar det man gör, så att ja, det betyder jättemycket. Nu har du vunnit 2 år i rad, årets manliga idrottare. Tror du att du kommer ha möjlighet att vinna den igen? Ja, det hoppas jag ju, för att det känns som att det är lite korrelerat med om det går bra. På om jag gör bra resultat. Och det hoppas jag ju såklart. Så att det är en förhoppning. Men sen är det många andra som vill blanda sig i. Och då får vi se då vilka som, vem som har varit den skarpaste.